Välkomna till Kamratpatrullen! Idag kör vi mer Stardew Valley. Eller som jag också skrev, Stardew Valley. För att jag skrev fel i Twitterpollen när vi röstade om vad vi skulle köra ikväll. Stardew Valley eller Minecraft. Och det föll på Stardew Valley. Jag ska tänkte köra load här, så får ni säga hur ljudet låter, om det är för högt eller för lågt eller helt lagom. Hoppas på helt lagom. Så, min energi är på topp. Som är jobbigast, själva ljudet när man hackar och sådär är väl inte så farligt. Footstep volume. Så någonting. Nu slutar ju musiken bara för det. Kommer detta accepteras nu? Jag måste trycka okej. Okay. Hur låter det nu? Nu ska vi läsa brev. Jag ska inte fiska, jag ska läsa brev. Formelini, I have a request for you. I need fresh cauliflower for a recipe I want to make.
Could you bring me one? Don't joke. No, I accept. Bra och mostral. Hur är det annars då? Hur mår ni? Varför vattnar jag igen? Jag behöver inte vattna mer. Vad gör jag med liksom skräp? Kan jag bara lägga det här? Jag undrar om jag får pengar för skräp, att jag har plockat upp skräp. Jag har ju jävligt mycket requests här nu. If you can slay 10 slimes you have earned your place in the adventures game. Det kanske är en sån. Reach level 40 i minorna. In the mines. Let's craft. Feels like.
3 stycken. Nice! Har du ett pilsner? Ja, det gav typ ingenting, men bättre än inget kan vi säga. Kan vi återkalla den här skiten? Så har jag min snack här för later. Hej everybody, Staffe. Vi ska leta efter en yxa som har försvunnit åt en NPC här. Söder om Marnie's farm, eller det här. Så nu ska vi leta efter en yxa. Jag fattar inte riktigt om den bara ligger. Cutting wood south of Marnie's ranch. Okej. Okay. Oj. Okej, kan jag liksom bara hugga skit på mig här nu eller? Inte fel snack. Yeah! Okej, jag tänker mig att den kanske ligger här bland all skit. Bröte. Man kan inte hugga buske. Okej. Spelet är svinhögt, okej. Okay. Jag får nog kanske sänka ännu mer då. Flytta närmare micken. Jag tyckte så jävla högt på micken, men... Det finns en ö söderöver. Okej, okay, är det kanske den de menar? Jaha, kan jag inte gå här? Jag tror jag kan nu... Hur är ljudet nu? Blir det bättre nu? Eller ska jag sänka liksom helt och hållet i själva stream-skiten? Kolla kartan igen. Jaha, den här. Oj. Det finns jättemycket. Ah, men Squirrel! Get out. Var tog den vägen? Okej. Okay. Här går det också att fiska. It's a pig! What the... A wild plum? Spangle? A tropical flower? What the hell? Wow! Fish increasing the... Bite weight when fishing. Åh, fiske och kol, vad fan. Sallad.
Makes you catch more secure, causing the fishing bar to cling to your catch. Works best on slow, weak fish. Jag är inte emot att ändras några inställningar i OBS. Det är grejen att sist jag gjorde det så fick jag starta om hela streamen. Och det var lite synd bara. Att hela skiten hängde sig. Rare seed. So in fall takes all season to grow. My god, it must be worth it. Industrial pipe. Ska det bara vara snyggt alltså? Okej, okay, I give you... Jag går ut och höjer nu då. Får se. Okej, okay, spelet är på 7%. Micken är på nästan max nu. Hur låter det nu? By the way, syns det fortfarande nu? Eller är allting fucked up? Hon är där en gång i veckan, säljer lite diverse. Är det alltid på fredagar? Som gris... gris... Det står ingen namn på den här människan. Jag vill också ha en gris. Jelly. Tart and juicy. Men det känns inte som att jag vill lägga 400 spänn på den. Fan, det är ju redan natt! Jag har bara varit ute i 10 minuter. Finns det ett sätt att sakta ner tiden? I want it. Gud, nu går jag säkert fel. Jag som har sån... Vad fan är bron då? Jag tror det var en bro här. What the fan? It looks abandoned. Kan jag inte jag få ta över den då? Har vi det som ett hangout sleeping place? Fan, det blir bara mörkare och mörkare! Finns det något sätt att kunna vara ute på natten istället för... Kan man liksom ta lite coke eller sådär? Låter mycket bättre allt syns. Gud vad bra. Vad skönt. Jag måste snart... Oh! Ta en liten bite här. Fisknack, yes. Ta den sista också. Snart börjar man bli trött. Är det så att yxan ligger bara där, eller är det så att jag måste... Vad fan är det här? Eller är det så att jag måste liksom hugga fram den? Nu är det så, nu måste jag fucking skynda mig hem innan jag dräckar. Fredag kväll! Gå hem klockan 11! 2 a.m. kommer jag däcka, okej. Okay. Jag har ju lite krafter kvar då. Kan väl hugga ett trä här hemma. Nej! Åh, kunde du inte? Ja, det var väl jag som var dum som satte den åt det hållet. Åh.
Zap. Det finns lysringar som ger dig bättre ljus. Som jag kan sätta på mig själv eller som jag kan sätta ut. Åh oh, nej, nu blir jag trött. 12 a.m. Doge. Nu ska se hur väl det blir bara. Kan jag inte det? Men sluta. Får jag inte kolla på TV? Sleep. Plus X proficiency. New crafting recipe. Tapper. Toapapper. Okej. Okay. Det har gått bra för mig. Yxan ligger på marken. Minns jag var. Nej, nej, jag behöver inte komma ihåg någonting. Det var bra att jag vet att jag behöver liksom inte hugga efter den. Om man säger så. Bönor! Titta! So cute! Jag vill ha den. Kan jag inte plocka? Skörda. Green bean! Hur länge växer den? Så gullig. I love it. Kan jag plocka? Nej? Okej, okay. Men jag får vattna mina växter innan jag drar. Så. Så lägger jag min green bean där. Och mina seeds. Och resten av tjafset. Oj. Vad fan hände? Det var ju här uppe också. Har de bara fucking dött eller? Finns det en sån här död procent som måste hända? Eller är certain shit att jag ska inte vattna varje dag eller? Ta bort vattenkannan nu. Dunkin! Kan jag liksom inte se någon annan status på doggen? Jag lämnar den. Jag tar med den. Kan vara bra. Okej. Okay. Känns som att vi behöver klara av lite. Åh, träden, så fint. Behöver klara av lite uppdrag för att få pengar så att jag kan odla potatis och kan ge sprit. Hello, fishy man. If the local fishing scene got a bit more lively, I might expand the shop. Stock. Okej. Okay. Jag gillar att det andra som axlarna hela tiden sa. Yeah! Alger! Nice! Ska vi utforska lite mer här? Vi letar efter en yxa, bra. Där är den! Nice! Pick it up. Go to Robin. Får jag ta dem här? Spring onion. It's mine now. Wild horse radish. Okej, den är märkt som en stjärna. Jag vill kasta där.
Men för fan vad taskigt. Här då. Kom igen, fisken, kom igen. Hit! Yes! Way! New record! Yay! Det var bra. Och det var väl det att jag fick ganska bra för dem när jag sålde dem, va? För i nuläget så kan jag liksom inga recept eller sån där skit. Och vad är de här blopparna som åker upp och ner? Är det att jag ska gräva där eller någonting? Bam, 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 bam. Pinecone. Do. Jag vill inte sälja av någon ved eller så här i början väl. För att jag ska väl bygga nya... Jag ska ju bygga typ ett stall eller vad fan det heter. När grisar bor där eller någonting. Heter det stall vilket djur som är bor där? Getstall. Svinstia vet jag ju. Men alltså... Hönshus? Svinstia? Alltså, känns som... Förskolenivå detta. Yeah! Getting wood. Fan, kan jag inte missa den? Så. Suger bort lite sten. Så jävla drygt. Skiter i vägen. Mysigt. Getstall eller getstall. Eller getstall. Okej. Okay. Gud, stäng inte in mig själv i detta. Ah, du har snart ingen liv. Så. Väck med busken så att du kan gå upp. Okej. Fisk. Fiber. Jag antar att man kan göra något tyg eller sån här skit, eller? Nej. Alltså resten behöver jag typ. Alltså... Soggy newspaper. Jag blir av med det så länge. Sorry. Vi ska gå till Robin. För att Robin bor. Pierre. Vad fan? Copy farm.
Var fan bor hon? Var det inte till Robert jag skulle lämna den? Alltså hur fan kan man tappa bort den liksom? Men... Hej multimajonnäs! Har min gamla frisyr samt färg? Fräscht! Aldrig sett att det spelar innan, ser gulligt ut. Vera, har du kört Harvest Moon på Super Nintendo någon gång så ska detta vara ganska likt i upplägg. Man driver en farm, odlar saker och hugger ner träd och så pratar jag med locals om diverse tjafs. Oj, make sure your boots are clean before you go stomping around in my house. Oj, vad arg hon är. Elliot, you probably wouldn't like it inside my cabin. It's dark and full of spiders. Nu ska vi se. Vad fan? Varför ligger det trash everywhere? I want to be alone. We can douche. Varför är alla douches? My arms are really sore, but that's the sign of progress for a guy like me. Wow. Oj, här är många. This is such a small town, you can't avoid meeting everyone. That's coming back soon! I hope he brings me some toys! Because I'm a kiddo. Men seriöst, var fan bor den här Robin? Kan inte jag gunga lite? Jag får kolla kartan igen. George, Evelyn, Alex, Jody, Kent and Sam, Emily and Haley, Mayor's Manor, Elias Cabin. Vad fan har jag missat? Vad är det här? Tent? Okej. Får gå upp och se om det var där Robin bodde. Maru! Robin och Dimitrius. Okej, så vad fan är... Hej, let's see if confounds in the price of swear contest. Fuck. Sorry, I was searching for some data and I didn't notice it there. Okej, Dimitrius. Wow, vem fan bor här? Sebastian. Men jag får gå in i det ert labb. Och kika. Är inte det? Okej. Jag trodde att det var Robin. Yay! You found my axe! What a relief! I almost chopped my toe off with the other one I was using. Thank you!
Vad fan får jag för det då? Ingenting. Varför får jag inte följa med? Jag menar inte att jag ska få... Men vad för fan? Är det allt? Jag fick ju inte ett skit för det. Vad var det för vits att jag gjorde det? Är det bara för att jag ska vara snäll mot den personen? Jag får inte ens gå in när dörren är öppen. För fan, vilken skitnödig. Just det. Är Sebastian en sån där källarhacker? I guess. Ja, jag blev besviken. Vad fan, jag trodde du skulle få pengar. Svin. Kan jag odla den här löken jag har fått, eller? Det är Sebastian, tror jag. Sebastian, what? I didn't hear you. I'm busy thinking about something. Det är typ, ja, källarhacker eller emo-kid-stereotypen. Jag tror jag kunde plocka upp det där. Jag vågar inte gå till den där pluppen än för att jag har typ ingen energi. Och det är mörkt. Behöver gå hem och sova typ. Du måste ge dem presenter och prata med dem. Ja, men alltså var det inte en present nog att jag hämtade den här jävla yxan som hon var ute efter? Eat a spring onion. No, det känns dumt att äta rått. Dumpa det i matlådan här. No, I don't wanna eat it. Vad var maten? Här är det bara en massa bös. Vad här maten? Kanske. Nej. Här var mat. Horseradish. Kål. Behöver jag inte ha här. Fan, känns sjukt. Nej. Organize. Jaha, jag fick inte välja själv hur det skulle organiseras. Här har jag basic fertilizer, just det. Och var ska jag lägga sten? Slime. Kvarts och sånt här fint. Men sånt basic shit då. Oj, vad musen hackar. Så. Där har jag kol. Och wood. Får väl hugga träd tills jag kräks. Story of my life. Åh, jag är snart exhausted. Okej. Okay. Gå och lägg dig då. Decorative bow. Put it there back. Kan jag kolla på TV nu då? Varför kan jag aldrig titta på TV som jag vill? Fan i helvete, flytta bak nu lite. Vädret. It's going to be a clear and sunny day all day. Okay, fortune. If you seek hidden knowledge of the future, will you come to the right place?
They will do their best to make your life difficult. För fan vad taskigt. Yes. 30G. Nu jävlar. 31G för jag la dit en skräp. Hallå Hannas monter, hur är läget? Min progress har blivit savad. Jag fattar inte hur hunden hinner ut innan jag ens hinner ut. Nu är det dags att vattna min skit här. Vattna och sen tillbaks med den här. Ah! Vad har hänt? Med... Kolla! En strawberry! Så gullig. Det var verkligen en strawberry per planta. Jag ska gå till affären och köpa lite mer seeds. Man kan få typ en. En sida. En kvarkhund, de finns överallt. Findus maträtt, coconut bean någonting. Den är jättegod. Okej. Findus gör det godare och godare, höll jag på att säga, men det är Felix som gör det. Okej. Får väl kolla vad som är på agendan här. Done. Ah, där fick jag min reward. Tack som fan. Så. Sorry, jag stängde. 27 och 28. Men vad fan är det jag inte har träffat? Build a coop. You need her to build a coop or a barn so that you can raise animals. Just det var därför jag samlade så in i helvete med ved och sten här nu va? Det var typ så här orimligt jävla mycket men... Jag ville ju ha grisar och sånt. Kossor. Jag vill ha allting. Your axe isn't strong enough to break this log. Nähä, okej. Så det kan hugga ner ett träd men inte ett ihåligt träd. Makes sense. Just det, ska jag ha min son. Ja, vad heter det? Lie! När jag hugger gräs. Så hugger lite sten. Nej. Det är verkligen ett hugg ger en sten. Oj. Oj, jag råkade komma åt den stora scenen. Nu ska vi se, vad säger ni i chatten? Måste uppgradera yxan 2 gånger för att kunna hacka den. Okej. Löjeväckande spel, Hanna Smonter. Kommer in och säger sånt. Det är lite roligt att prata om löjeväckande. Nu snackar jag själv om halvfabrikatgrejer.
Damn. Vi ska se. Jag hugger sen. Jag hugger träd. Ah, fjärilarna flyger iväg. Förlåt. Så. Är det så att du ska gå till Robin eller ska jag gå till den här skiten? Här. Nu sitter hunden och flåsar. Det var bara en ruin. Hej Offe, välkommen allihopa. Offe, Hannas monter och Sakrid och Pra och Mostroll och Staffe. Det är jättemånga nu. Vad kul att ni vill kolla. Nu tar jag all sten jag har. All trä. 200, det räcker väl ingenting. Jag måste säkert ha flera tusen. Fan, vad händer med allt mitt trä liksom? Jag har lite mer. Det lär inte räcka långt. Säkert. Säljer min strawberry. Eller det är strawberry bäst att liksom behålla för att käka upp bara, men vilken lycklig liten familj vi är. Ja, visst är vi det. Nu ska vi se vart jag har redan glömt vart Robin bodde. Men det var väl uppe. Nästa man. Hej. Hayley, my sister is so weird. Sometimes I wonder if we're actually related. Ja. Det kanske blir ett sånt drama när vi får reda på att de inte alls är related. Och så bara... Dun, dun, dun. Okej, build some shit for me. Hi there. Jag har glömt vad det kostade att göra. Shop. Budget TV. Men jag vill inte ha saker... Kan inte... Construct farm buildings. 4000 G, 300 wood, 100 stone. 4000 G. Här kommer jag med min sten. Fan. Helvete, vad nöjd jag gav dig yxjäveln. Okej, jag får väl göra något mer skituppdrag då. Stopp, i lagens namn. Hi! Do you have fun working on the farm? Yes. Well, that's good, isn't it? Yeah. Vad hade sagt, hänt om jag sagt no? Ska gå och köpa plants. Det finns ju onda kapitalistskiten att köpa saker från. Och så finns det typ farmers market stilen att köpa saker från. Jag har alltid köpt från farmers market skiten. För att jag vill inte att detta ska bli kapitaliserat. Gud, vad fan är affären? Salon.
Där är affären. Gud. Lokalsinnet är på topp alltså. 10 av 10 lokalsinne. Ja, nu är jag här igen. Ja. Gud. Där kan man ju läsa saker. Men nu ska jag äntligen få köpa någonting. 36 slots. 10 000 G. Tror inte det. Beans. Cauliflower var ju någon som vill ha. 12 days. Vi tar en sån. Potato. Aha, chance of multiple potatoes. Men jag ska kolla vad du har mer nu då. Gubbe. Speed grow. 10%. Vinäger, olja, ris. Köpte ju lite ris. Jazz seeds. Vad fan ska jag med blommor till? Kål. Harvest with the sky. Kål. Parsnips. Vi tar ju lite potato här nu då. Potato. Fuck, jag har inget mer. Sugar. Yeah! High quality seeds at Pierre's. Ska hem och odla potatis! Support your local anarcho-syndicalist commune. Jag ska bygga ett stall där Jesus ska sova. Lätt att det ska göra. Men jag måste ju samla pengar så in i helvete som jag inte har. Så jag blev lite pissed över det, att det tog så mycket pengar att göra allting. Så, fylla på min vattenkanna. Så, potatis, vattna och potatis. Vattna. Vad ska vi sätta cauliflower? Jag tror det är också en cauliflower där, så vi sätter väl den här och vattna på den. Så, det ser ut som blöta nötter eller har skit eller något. Och så sätter vi kol. Men jag har för mig att jag hade fertilizer som jag måste sätta först. Men de andra redan hade de platserna jag satte på. Mjöl, vad fan. Fertilizer. Här, krydda ut det här nu så det är säkert bra. Så, det blir lite prickigt på jorden så. Så sätter jag min kål. Yeah! Organiserat land i alla fall. 10 av 10 landscape architecture. Det får jag i alla fall pris för. Skäller du för? Kan jag lägga tillbaka min jävla sten i alla fall? Den kan jag inte behöva nu. Vad fan är det här? Bait. Copper ore. Vad fan, vilken låda la jag liksom... Vad ska vi säga? Resources. Får vara här då. Så. Fertilizer får också ha det. Okej, okay, all right. Växt, växt, växt.
tror jag behöver fiska lite för att det gav faktiskt lite mer pengar. Fast nu är klockan redan 7. Jag får fiska i min lilla skithög här. Woo! Oj vad det tog på energin. Ska vi se om vi får napp innan det blir mörkt. Nappade? Jag var helt upptagen med hunden. Jag var helt såhär. Yeah! Broken City! Jag tror inte jag kommer få något mer vettigt i min lilla sån. Vi får väl ha en låda som är till för trash typ. Kan inte jag ta den här och så ska jag crafta lite en till låda som är typ trash. Jaha, jag får sätta den här uppe. Varför fan får jag sätta den helt korkat? Va? Jaja. Gud vad bra. Här får jag skräp då. Just det, jag behöver inte all jävla wood nu. Organize. Så imorgon ska vi fiska tänkte jag. Så då ska jag ta med mig lite skit. Kan jag inte vända på sängen? Jag vill liksom titta på tv från sängen. The Queen of Sauce. Greeting, it is I, the Queen of Sauce. Here to teach you a new mouth-watering recipe from my secret cookbook. This week's dish. Radish salad! It's nothing like a fresh peppery radish. It reminds me of the late spring. My mother would slice up fresh radishes and serve them on grainy bread with a little salt and pepper. Oh, those were the days. But I digress. Now watch closely. You learned how to cook radish salad! Yay! Hur vet jag mina recept? Stone wood fiber. Oh my god. Jag kan ju torch. Wood och sap. Wood fence, gate. Wood path. Fan. Place on a maple oak or pine tree and wait for the reservoir to fill with product. Fan, så måste vi göra. Staircase. Basic fertilizer. Gravel path. Cherry bomb. Okej, gå och lägg det så att det blir dumt. Fan, tänk under mig. The Queen of Sauce. 120G för en enda jordgubbe. Det är väl ganska bra. Behöver bara 10 000 sådana. 4 000 behövde vi för. Titta vad fint! Potato! No, don't eat it. Asshole. Plant. Den jag trodde den var redo att skördas, min lilla cauliflower, men okej. Okay. Vattna. Vattna. Kom alla mina små kycklingar. En till jordgubbe! I'm gonna sell it for 120G.
Hur länge ger den mat? Potato, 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 yes! Fan, har jag mycket. Potato, potato. Sweet! Varför kan jag inte sätta potatisen igen är min fråga, hallå? Men nu ska jag sälja potatis. Potato. Superpotato. Ska jag behålla min superpotatis? Säljer de vanliga eller? Behåller min superpotato. Kan jag laga mat med den sen? 45%. 45 energi och bla bla bla. Ja, nu måste jag köpa lite fucking frön för att nu har jag pengar. Och jag behöver kanske inte ha... den här skiten på mig då. Så att jag kan köpa lite. Så. Vad säger ni i chatten då? Är det tacket för att jag kollar på dina streams? Nej, men GV. Make wizard happy. Okej, okay, accept. Iron bar. Jag har väl en sån. Köp, köp, köp. Borde salt min böna också. Kol. Yes. Alltså jag känner lite så här. Va? Hur i helvete ska jag någonsin ha råd med sånt här? 6000. Parsnip. Det känns som att det är bättre att odla sånt här. Potato. Lite potato. Ta lite mer kol. Jag gillar ju för sig bönorna. Ta två stycken till bön. Skälka. Så. Nu ska vi hem och odla oss in i helvete. Odla, odla. Odla. Bam, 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 bam. Ny potatis. 3 år får man råd med typ andra året. Wow, detta är ett långsiktigt spel alltså. Åh, oh, just det. Jag måste ha min... Vad fan, hade jag inte 3 stycken buskar? Vad fan hände med resten? Sätter min potatis här. Så vattnar vi. Vattna. Vattna. Så. Fan. Här är det liksom redan fertilizat, så fan. Jag fattar inte varför liksom jorden är gul. Det kanske bara är jag. Ta lite mer kol.
Just det, vi ska ha fertilizer. Gonna fertilize. Jag borde sätta en låda där nere som har fertilizer och sån där skit och lite sånt som jag behöver. Bönchaffs och kål, kale. Vattna allt, oj. Väx nu för helvete så att han kan get the monies. Just det, jag har en potatis kvar. Jag ska sätta den där. Sätta den här nu. Så, väx! Det är ett väldigt blygsamt land, känner jag. Det är liksom jag har typ ingenting. Jag hoppas att jag kan få något bättre. Copper bar. Jag trodde att jag hade iron bar, men jag hade bara copper bar. Ska jag väcka min fertilizer där. Just det, jag skulle pröva att göra typ campfire eller vad fan det heter. Nu ska vi se hur jag gjorde det. Gate. Stone, wood and fiber. Scarecrow, wood, coal, fiber. Ja, vi tar en coal så tycker jag så. Måste ju ha en sån. Jaha, 20 fiber. Sorry. Har jag inget sånt jävla skit här. Där har jag jättemycket fiber. 20 fiber. Scarecrow! 8 tiles. Wow. Shit. Men... Fan ska den sova där? Får den inte sova där? Va? Åh! Röv. Jag skulle ju satt den där och den bara, ska du stå här? Okej, varför att jag stod där? Vad mer kan jag göra för kul? Låda har jag gjort. Den skulle jag ha. Copper bar, 2 stycken, 40 wood. Place on maple, oak or pine and wait for a result of failed product. Okej, det måste vi göra. 2 stycken. Två. Och vad var det mer? Jag har redan glömt. Nej, det var det. Okej. Okay. Och den ska jag sätta på ett träd. Jag tar det här trädet som jag har odlat själv. Det är väl den så. Sätt på trädet. Wow! Ge mig smet! Mitt hånskratt visste inga gränser. Grunden har flåsat också. Fan. Jag har inte sett några kråkor, men det är bra för framtiden, va? Eller blir de här förbrukade, då blir jag pissed. Jag ska fylla på min vatten. Kan här, jag fick en update. As you gain experience, you discover new crafting recipes. 100 G för att jag gjorde en sån. Bra! Bra, Liney, du lär dig. Oj. Vatten på marken, delivery. 2 dagar! Iron bar. Shit, får jag fail, alltså får jag superfail att jag får minus över att jag inte gör det?
För att jag vet inte hur jag fucking ska hinna det. Ska vi göra lite fint staket och sånt då? Eller vad fan? Ska jag göra lite... Pop. 25, 27. Frågan är ju hur det fucking ser ut. Ska jag inte dra fram det? Jaha, jag måste stå. Okej. Okay. Ja, det ser ut som det andra staketet, men... Don't see the point at the moment. Jag har inte så mycket jag behöver fängsla in direkt. Just det, ta min böna. Ta algen. Och... Wildly cultivated. Fan vad nöjd jag är med den potatisen alltså. Ta yxa den bait. Sälj den skiten. Alger. Okej. Okej. Sen sortera lite här för fan. Kanske inte behöver ha watering can. Ska vi se om vi hinner fiska lite. Fiska! Fiska! Ja, min farm är inte så jävla snygg at the moment, men det lär väl ta sig. Kan hon bli kompis med en potatis? Det är väl klart jag kan. Det är liksom real life me. Här ska vi se. Om jag inte kan få en fiskjävel. Fishing! Just det. Fan. Hur använder jag mitt bait? Must first be attached to a fishing rod. Okej. How do I attach it? Måste gå in i min lilla crafting shit eller? Okej, jag har ju fattat fel på något vis. Hur gör jag det? Wow. Salmonberry. 2 stycken. Korall får 80 för. Clam. 120 för jordgubbe. Det är väl det bästa hittills. Sea urchin. Fisken får också ganska mycket för. Okej, 30, 30, 50. Okej, mindre än vad jag trodde. Mineraler. Cooking. Wow. Inga kemis, ingen cooking. Du tjänar typ ingenting. Och fröna kostar för processingskostnad 20. 35. Det är ju typ ingen vinst heller. Men ja. Nu ska jag sluta stå och bara stå. Börja fiska lite. Potäter har ju inga känslor. Vad snackar du om? Hit! Nu jävlar! Fisk!
smell of bass. Fiska, fiska, fiska. Nej! Åh, satan. Fan, de enklaste fiskarna är så svåra att fånga. I rymden finns inga potatisar. Har ni sett The Martian? Där fanns det potatis. Ja, jag måste ha dig, fisken! Nå, no, fischer, fischer, fischer! Fiskarjävel. Jag kastar ut till max och ändå får jag ingenting för det. Det kommer ju för fan inte längre. Max. Det är för lite debatt här. Hanna Smonte, sitter inte du och skrev någon typ av jävla uppsats eller någonting som krävde debatt? Äntligen! Då får jag väl typ en bajskorv. You fished up! One base curve. Wow! Det här stället känns inte så lyckosamt. Titta där ute, är en massa fiskgrejs. Dit vill jag komma. Okej. Okay. Treasure! I want it! Yeah, jag fick en... I record! Och vad får jag? Wow! Enemy bait som jag inte vet hur jag gjorde med. Kan jag liksom inte bara... Must first be attached. How do I attach? Just det, jag döpte hunden till Potato. How do I do it? Gå ut på den här bryggan. Jag vill liksom till de här prickarna här ute. Man kastar typ 1 centimeter ut. Så på balkongen, fy fan vad gött det låter. Yeah! Mycket skräp i denna by. Måste jag säga. Får nog ner till havet om man ska få vettig fisk, alltså. Okej, ärlig. Mossis sover på en mossig sten, så hallå. Nu äntligen, fisk, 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 yes! Yay! Okej, let's go home. Det är sent. Det är 11:30 på natten. Jag hittar inte hem. Jag ska lägga mina fiskar i säljeslådan.
här den här lådan lägger jag saker som jag vill sälja, så kommer jag har glömt vad den personen heter som kommer att hämta skiten. Georgia Net 2.0 Trial City. They must have made a billion of these things. Jag sparar den i min skräplåda. Jag har en collection of trash. Oh my god, för fan vad rädd det blev av min scarecrow. Shit alltså. Oh, hello potato. Living off the land. Tip for y'all, now listen up. Get your hands on a fishing pole and sell your catch. Fishing is a great way to make a little extra cash when you have some downtime. The distance your bobber lands from any dry land determines what kinds of fish you'll hook, as well as the location, season, time of day, and weather. Okay. Welcome to blah blah blah. Partially cloudy with a light breeze. Expect lots of pollen. Okay. Bös alltså. Copy debatt. Vart är det inte okej att sova någonstans? På taggar. Yay! Nu kan jag göra min egen bait. Nu ska vi se. Yes! 800! Fan, let's go and casha in lite. 560 på potatis. Jaha, min strawberry. Green bean. 40! Så jävla snålt. För en. Fan, då köper man ju hela potatis då. Like, why would I buy anything else? Okej. Tjuhu! Åh, så fint! Åh, så har jag fått brev! Cauliflower! Yay! Beans! Men då fick jag bara fucking en. Ja, ja. Lyckan är kort. Nu ska vi se. No, don't eat it. Släng den här. Cauliflower ska vi inte slänga i den, utan vi ska... Dear Lightning, tomorrow we are getting together for the flower dance. If you can find a partner, you might even want to participate in the dance yourself. There's a little clearing beyond the forest, west of town where we hold the dance. Arrive between 9 a.m. and 2 p.m. if you're interested. Tomorrow, okej. Okay. Okej, okay, det är tisdag och på onsdag ska de ha dans. 9 a.m. and 2 p.m. Vad är 9 a.m? Det är på kvällen väl? Nej, 9 a.m. är på morgonen. My god. Okej, okay, not judging them. Just a watering can. Och vattna potatis och sånt. Sen ska vi springa iväg och köpa lite mer skit. En partner, vad fan, jag vill inte dansa med någon. Hon som var så jävla sur över att jag ryggade mig kanske. Har du gått in i hennes husvagn med skorna på? Böna. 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 Oj. Kål. Vad fint med en massa bär som luften. Vem var det som skulle ha kål ifrån nu då? Jody.
Okej, Jody, where are you living? Jag ska slänga undan min yxa och sånt här tjafs. Så att jag kan köpa med mig en massa frön. Bara ta cauliflower och gå till Jody direkt. Kanske jag kan bjuda Jody. Pierre, Carolyn, Abigail, George, Mayor, Graver, Jody, där. Okej, jag går till höger och sen neråt. Casha in på frukt och grönt. Kan ej äta blomkål, skiter du ner dig? Ja, det går inte så bra med någon av de här jävlarna. Ändå är att jag har liksom lite Louis för att jag gav honom en present på hans födelsedag. Ingen annan, inte ens Linus som jag gav massa mat och skit. Bryr sig. Jody däråt. Var det inte här? Mom won't let me have any more gummies today. Hello. Exercise is important for staying healthy. I always make sure to set aside some time for it. Okej, men jag har din skit här. As a parent, I don't have much time to work on myself, so I try and make every minute count. Men, cauliflower? That looks so delicious! Thank you, it's just what I wanted. It's going to be perfect for my yellow curry. Nice. Vänta, jag får casha in nu då. 350. Yes! Gött. Nu ska vi odla even more. Vad fan är det? Jag har liksom inte haft tid att vara fucking social. Jag måste ju odla min skit. Här är ett barn. Yes! What? Fniss. Fnizzles. Hello. Penny, I'm tutoring Vincent and Jazz today. There are a handful, but it's nice to make a difference in someone's life. Wow. Ska gå och handla. Köpa mycket frön och skit. Finns det inte möjlighet att köpa jordgubbar? Jag gillar dem. Tulip, kål. Gräs. Vinäger. Has a chance of staying watered overnight. Mix into turns. Wallpaper. Okej, men är det här wallpaperet eller får jag välja liksom? Just det. Parsnips var typ helt värdelöst. Potatis var ju jävligt nice. Vad ger kål då? Potatis, potatis, potatis. Kan inte få för mycket potatis alltså. Ska vi odla lite blomjävlar? Alltså, vad fan? Kan jag sälja blommorna sen eller är det bara för att it better be worth my time liksom? De kostar ju bara 30. Vi ska se hur mycket. Hur mycket kunde jag få för blomkål? Har de sagt det? Jordgubbe har de sagt.
parsnip, green bean, 40 för den. 80. Vad fan är min sån då? Oj shit, vad mycket grödor jag liksom har missat typ. Okej, jag har jättemycket potatis i alla fall. Nej, jag ska inte ge den så. Stopp. Nej! Flytta ner någonting. Så. Ska köpa lite cauliflowers. Large cauliflower för 80. Nej! Helvete! Jag ville inte sälja den! Oh. Köp lite tulpanjävlar då. 5. Jaha, man kunde ju sätta det. Jag trodde inte att de gick att stacka, men det gick det ju. Hehehehe. Och så måste jag se vad wallpaper är. Klarar inte att hålla mig. Nu ska vi jävla odla. Hemma odla, hemma odla. Vad fan är du för en? Kör bara. Men jag skulle inte ge dig den. Sorry. För jag har bara inte sett dig innan, George. Åh, gud. Hur gör jag för att liksom inte hålla i någonting när jag fucking pratar med någon? Jag skulle inte ge bort mina jävla frön, detta terrible gift. För den personen är väl den enda, George eller vad fan han heter, är väl den enda som jag liksom inte har hunnit prata med än. Jag kan väl odla lite blommor framför min dörr här. Men först ska jag se tapeten nu då. In i huset. Tapetsera. Wow! Väldigt tacky, men yeah! Okej, okay, det får väl vara... Nice! Okej, okay, time to hug some shit. Fertilizer. Hur var det nu jag gjorde fertilizer själv? Sap behöver jag. Jag har väl ganska mycket sap. Ja, hashtag ganska. Så. Och så craftar vi lite sånt. Så, 24 stycken. Och sen ska jag ta min watering can och min lilla sån. Vad heter det? Min hoe och watering can. Sen jävlar ska vi odla här nu. Clay! Okej. Okay. Sorry. Ja, men för helvete. Alltså, ska jag göra ett fint land och vad gör ni mot mig? Sabotage. I tell you, sabotage. Försöker göra det fint liksom, men det är lite svårt. Så, nu ser det ju lite ut som att det är meningen, men... Oh well. Nu ska vi jämna ut lite här också. Så att det blir redigt jävla grönsaksland. Det var det någon som spelade Petson och Finnis i grönsakslandet. Det var det bästa peka-klicka-spelet. Så. Gud vad fint. Nu ska vi fertilisa. Fertilize.
Så. Och även här ska det vara lite fertilizer. Oj. Så. Just det, jag skulle göra en liten blomsterprakt här, men fan. Vad fan ska jag göra den då? Här då. Så. Skit i fertilizer bara. Så, och så vattnar jag blomjävlar. It's time to potato here. Fattar inte varför jag inte fattade att man kan stacka dem. Alltid någonting nytt. Okej. Potato, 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 potato. Potato, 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 potato. Fan, inte fler. Oh well. Jag har väl inte råd med mer heller, men här ska vi odla cauliflower. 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 Kan jag inte odla bakom den? Okej, makes sense. Vattna. På mina nötter. Vad fan gör jag med clay? I don't know. Där har jag lagt lite clay. Okej! Okay. Nice! Petsen och Findus till mucklornas värld. Testade att göra vegansk sushi. Jag vet inte om jag var så impad över Norin. Det är ju liksom sjögräs, ja. Sant, det är liksom sjögräs. Det där, hur i helvete ska jag hitta någon att gå med på dansen? Om jag liksom inte, det finns inte en chef som har brytt sig. De var alltid så här bara, I don't care about you, typ, och jag bara, hej. Orkar jag liksom fjäska för någon? Säljer jag min jävla horseradish. Hoppas att den här skiten kan växa upp fort så att jag får mera. Jag kan köpa mera. Okej, jag får börja hugga lite skit. Alltid bra att ha. Så. Hugga, hugga, hugga! De vill bara dansa om de gillar dig. Fan! Det blir liksom mellanstadiet all over again. Ingen vill dansa. Så.
Det känns som att den här skogen aldrig tar slut liksom. Jag gillar inte att jag landar i vattnet, allting som jag vill ha. Så, flera kottar har jag fått. Hur gör jag en torch nu? Fem stycken torch. Sex stycken torch. Nej, vad fint! Kan jag placera den var som helst? Jag kommer min skit brinna upp då. Så fint! Kan jag inte sätta det på min porch? Jo. Åh, oh, fint. Jag kan inte sätta det på väggen. Nej, okej. Att jag inte har sett det här innan. Eller är det någonting jag har fått förtjäna för att jag har blivit bättre på grejer? För jag har jättemycket sap och wood och sånt. Vad fan var det för superuggla som flög förbi? Nu jävla ska jag göra. Jag vet inte riktigt hur många jag ska göra. Ja, för sig. 30. Så. Fan vad gött ju. Så fint. Kan jag vattna även på natten för att se vad jag gör. It's getting late. Nej, och imorgon är dansen när jag ska gå dit och förnedras. Vänta. Hej Staffe. Hugga bort din strömmen. Det börjar bli mörkt hos dig, ja. In real life. Så. Men gud, så fint det är. Borde bygga en sån pass och så sätta en sån här efter det. Men... Okej, jag vet. Gå och lägg det då. Spirits aren't good. I think you have a little extra luck. Yes. Perfect weather for the flower dance. The event will take place in the forest. Starting between 9 a.m. and 2 p.m. Don't be late. Okej. Får gå dit det första jag gör för att annars lär jag väl aldrig hitta något. 138, det var jävligt snällt. Fan, jag vill så gärna ha kossorna. Grisar och skit. Okej. Okay. Jag kommer tjata om festivalen. A deluxe fishing pole and some bait that you can attach to it. You can use the bait to make fish bite faster. Hope you will see you soon. Okej. Okay. Fan har jag... Är det ännu mer? Have you settled into your new life yet? I can't believe you're all grown up now. Time sure flies. Hope that you're gone... Now that you are gone,
I have this extra money laying around, so I included a little gift. 500. Nice. Tack, pappa. Kan inte jag få gå med min hund Potato? Det är väl inte mer än rimligt. Okej, ta lite mer vatten. Jag behöver en deluxe watering can snart. Oj. Ah, mina strawberries försvinner. Fan. De bara, ja, den ger flera jordgubbar, så jag har fått fucking en på den. Innan den fan försvann. Jävligt taskigt. Skulle jag kalla det. Men, okej. Okay. Åh, oh, nej, 9 p.m. Nej, 9 a.m. När är den då? Fan, jag missade den där skiten jag lovade doktorn, vad fan är. FFZ-tillägget. Vilken, jag fattar inte ens vilken skog de ska dansa i. Kan inte se mina tidigare brev, eller? Oj! Pam, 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 pam. Has begun in the forest. Helvete! Be in time, och jag har redan liksom fuckat upp mitt liv. Sa de inte West? Kan jag inte komma ut här? Nej. Of course not. Nej, inte vattna. Hugg bort skiten. Jag vill inte gå i mitt... In the forest. Vilken jävla forest. Där. Huh. Eller gick jag fel nu? Yay! Shop. Tab of flowers. Daffodil. Oj, vad dyr det ska jag. Rare crow. Jaha, det är en sån collectibles. Tub of flowers. Kan jag köpa en blomma och ge till någon då, kanske? Dandelion vill jag ha. Daffodil. Så. Finns det någon tjej jag kan bjuda ut? Mm. Får inte ta någon som är redan gå med någon. Så frågan är om jag ska bara prata med alla sen. Titta, det är sån yellow, den studsar fan upp och ner. Ser den här på bordet här? Are you going to be dancing today, Lainey? I can give you a flower. Det här, jag får inte det. Fan, vad vits jag köpte den. I'm stuffed, hey, have tried the red jelly yet? Nej, får jag. Kan inte...
I really hate dancing in front of everyone. It's so embarrassing. Oh, I'm with you, Abigail. Never mind, jag vill inte dansa med Sebastian. Källarhackern. Får jag inte snacka med tjejerna som min danspartner? Sweet wine, a babbling brook, warm air. Did I mention wine? I should have brought my fishing pole. Åh, jag är lite awkward. Jag vill inte dansa med den heller. Alla killar är liksom douches. Jag kan inte få dansa med Elias. Spring is almost over, what a shame. Just det, Marlon. Marnie looks lovely today. Love is in the air, now I'm still single. För helvete, bara prata med varandra. Alex, never mind. I'm practicing my dance moves. It needs to be perfect. Okej, jag tar väl Alex då. Jag vet inte som är. I'm gonna ask him and ask good luck. Okej. Then George. I can hardly see them. Varför kan inte du vara min danspartner? Not yet. Jag måste fråga alla. Okej, jag vill ta väl källarhackern då. Eller vad heter den här? Sam. Maybe next year. No, there's someone else I want to dance with. Åh, så jävla bittera. Frog season is really starting to pick up. Rejected. Just det, Shane som är så jävla dryg. Men Shane är i och för sig typ 14. Dimitrius. Varför får jag inte fråga dig? Okej, okay, men den står ju bredvid mig. Excuse me, not today. Okej. Okay. I wonder if Emily would dance with me. Men ask her then. Someday I'm going to be the flower queen. Ja, Penny! No thanks! Ingen vill dansa med mig, jag har inte fjäskat tillräckligt mycket. Yes, Harvey. I have plans. Vad har du för plans, jävla tönt? I'm flattered, but no. Okej, okay, let's start the mother. Jag undrar om tantorna. I've been working on these floral arrangements for a week. Do you like them? I love them, Evelyn. Well, should we start the dance? Yes, let's start. Jag får stå i gitarrn och bara awkward robot dance. Oj! Vart är jag? Jag står i hörnet! Och det är så himla uppstyrt. Ja, oh, men då kanske inte jag ville dansa från början ens. Undrar om det var någon typ av quick time events om jag hade fått vara med på detta. Wow. Flowers! That was fun! Time to go home! What the fudge? De dansade en dans och det blev natt. Shit. Intense dancing. Okej, jag får hugga. Jag är skogshuggare. Skogshuggarlining. Vad är det här för tönt dans? Kommunistisk dans. Bort allt. Alla sapings och allting.
jag börjar bli exhausted. Starting to feel exhausted. Och affären har inte öppet heller. Jävla skit. Den blomfestivalen var helt jävla misslyckad. Queen of sauce! This week's dish. Coleslaw. Men det har han gjort förut. Toss with a little vinegar and mayonnaise and you're all set. Fan. Ska se till att det blir säkert att det regnar med honom också. It's going to rain all day tomorrow. Vad härligt. Ja, alltså jag måste gå nu för att jag måste typ lägga mig snart. Jag vill inte att detta ska bli det sista jag gör innan jag måste tvungen gå och lägga mig. Så jag måste säga hej då här. Jag sparar här nu. Sleep for the night, yes. Så hör jag att det regnar, fy fan. Tack så jättemycket för alla ni som har tittat. Och glöm inte att följa oss på Twitch och prenumerera på YouTube. Där vi lägger upp gamla streams. Och håll utkik nästa vecka. Får vi se vad vi kör då. Pam, pam, pam! Tack så mycket! Hej då!